Hej och välkomna allihopa till Guideline Geos korta dragning om vår bokslutskommuniké 2019. Jag tänkte väl börja med att fråga om jag hörs där ute. Bra, får jag ett svar på chatten direkt att det hörs bra. Då hoppas att det gäller för även övriga deltagare. Det här är ju första gången som vi testar att gå igenom vår bokslutskommuniké på det här sättet. Så vi hoppas att teknologin är med oss och att det funkar hyfsat och tillräckligt bra. Det som är tanken med dagen är att jag kort kommer gå igenom vår bokslutskommuniké, det vill säga kvartal 4 2019 och helåret 2019. Och sedan kommer jag öppna för frågor och i den mån jag kan försöka besvara det också. Eftersom vi har det här forumet så är ni allihopa mutade till att börja med, så jag uppmanar er att skriva frågorna på kommentars- eller chattfältet. När ni har någon sådan så har vi dem dokumenterade och kan komma tillbaka till dem i slutet av den här dragningen. Jag ska också säga så att det här spelas in, det vill säga själva presentationen och den dragning som jag gör. Och det kommer då finnas tillgängligt på vår hemsida lite senare idag eller imorgon senast. En sista instruktion och förklaring är väl också att själva materialet är på engelska. Men jag kommer åtminstone försöka prata svenska så mycket jag kan i det här. Och är det någonting som är oklart så får ni gärna skriva en fråga kring det i chatten också. Då tror jag att vi är redo att hoppa in i den här korta presentationen. Vi har försökt summera vad som är nyckelbudskapen i vår bokslutskommuniké 2019. Och då gör vi det givetvis delat då på kvartalet och för helåret. Om man börjar med kvartal 4 2019, så är de viktigaste punkterna att poängtera att det är det starkaste försäljningskvartalet vi har haft under 2019. Men i jämförelse med samma kvartal 2018 är det något lägre. Vidare så har vi haft en fortsatt god kostnadskontroll, vilket är viktigt för oss att hela tiden vara noga att ha kontroll på våra kostnader. Tredje punkten är att vi har en bra rörelseresultat för kvartal 4 2019. Men även här då är det något lägre än det mycket starka kvartal 4 2018. Kassaflödet från vår verksamhet har varit bra i kvartalet. Och sista punkten är att vi under slutet av kvartalet också sålde våra aktier, vårt innehav i AGS. Ett intresseföretag som vi har ägt sedan 2016 ungefär. Och det har då förstärkt likviditeten och det ser vi fullt ut inte i Q4-rapporten. Jag kommer tillbaka till det senare. Om man tittar på helåret istället, 2019, så är första punkten att det är den största årliga intäkten som företaget har haft någonsin. Också med stöd av en gynnsam valutasituation både på dollar och euro. Och vi har också haft högre hyresintäkter under året. Tittar man på kostnadssidan och våra semifasta och fasta kostnader så har de varit väl managerade under hela året. Och vi har jobbat hårt med att vara noga med att inte ta på oss onödiga kostnader och det kommer vi fortsätta göra. Tittar man på rörelseresultatet, det rapporterade rörelseresultatet är 2,6 miljoner kronor, vilket motsvarar ungefär en rörelsemarginal på 2%, vilket är bättre än helåret 2018. Men man ska också tillägga att det underliggande rörelseresultatet, så här justerat för jämförstående poster om 4,1 miljoner som togs i Q2, så är EBIT 6,7 miljoner kronor och ungefär 5% marginal då.
Tittar man på kassaflöde från verksamheten på helåret så har det också varit bra. Men jag ska också tillägga att det också påverkas positivt i det här fallet av introduktionen av IFRS 16 som är en redovisningsmässig förändring som har gjorts i IFRS under 2019. För 2019. Och sen är det viktigt att tillägga att om man tar höjd för hela AGS-försäljningen så har likviditeten, alltså betalningsförmågan som bolaget har förstärkts mot slutet av 2018 med 7,1 miljoner kronor. Jag kommer tillbaka till det senare också. Det är våra nyckelpunkter för vår bokslutskommuniké. Om vi nu går in och tittar lite mer på de olika delarna så börjar vi med intäktssidan. Och som jag nämnde så är det ett bra intäktskvartal, kvartal 4 2019, men det är 4% lägre jämfört med det mycket starka kvartal 4 vi hade 2018. Och bryter man ner och tittar på nettoförsäljningen separat så är den 6% lägre. Och det drivs då av jämförelsevis lägre försäljning i EMEA och Americas under kvartalet, medan APAC har varit starkare och vi har haft något högre hyresintäkter också. Tittar man på helåret 2019 så är våra intäkter upp. De har ökat med 6% och nettoförsäljningen har ökat med 3% om man tittar på den isolering jämfört med helåret 2018. Och det drivs primärt av en stark försäljning i APAC och givetvis de högre hyresintäkterna. Medan EMEA och Americas är jämförelsevis något ner under helåret. Orderingången är någonting som vi tittar på. Det är en ögonblicksbild och den är lite svår att dra för stora slutsatser om. Men för kvartalet så är den ner 6% jämfört med Q4 2018. Däremot om man tittar på helåret är det precis som intäkter då, upp något. Det om intäktssidan. Om vi tittar på våra, det som vi kallar för fasta och semifasta operationella kostnader, egentligen personalkostnader och övriga externa kostnader enligt vår rapportering. Och så ska man sammanfattningsvis säga att vi har bra kontroll och vi jobbar givetvis hårt också med att hålla i våra kostnader på ett klokt sätt. Samtidigt som vi givetvis är ett tillväxtbolag och behöver satsa i vissa avseenden. För kvartalet isolerat så har vi lägre kostnader jämfört med samma period i fjol, så Q4 2018. Och även om man justerar för IFRS 16 förändringen som inte fanns i 2018 då, så är den i princip på samma nivå som i fjol. Den är 1% högre och drivs av lite högre konsultkostnader. Men god kontroll på kostnader även i kvartalet. För helåret 2019 jämfört med 2018 så har kostnaderna ökat med 2%. Och då ska man komma ihåg att vi har haft, som jag nämnde tidigare, jämförstörande poster under kvartal två som uppgår till 4,1 miljoner. Justerar man för dem samt alla de effekter som IFRS 16 haft under hela 2019 så är kostnadsökningen samma, ungefär 2%. Det vill säga att med den tillväxt som vi har haft har vi ändå lyckats hålla i kostnaden på ett väldigt förtjänstfullt sätt, tycker vi. Om man då summerar upp där och tittar på vårt rörelseresultat. Så för kvartalet så hade vi 4,0 miljoner kronor i rörelseresultat. Det är ett bra EBIT-resultat, men inte lika starkt som kvartal 4 i 2018 som hade 6,7 miljoner kronor i rörelseresultat. Det förklaras i att vi hade lägre försäljning jämfört med samma kvartal i fjol och lägre kapitalisering och utvecklingskostnader jämfört med det kvartalet också. Om man tittar på helåret så kan man börja jämföra de rapporterade resultaten. Som sagt så hade vi 2,6 miljoner kronor i rörelseresultat
rapporterat för helåret 2019, vilket är ungefär 1,1 miljoner bättre än helåret 2018. Men då ska man också justera för de jämförelsestörande posterna. Och gör man det så ser vi att förbättringen är ungefär 5 miljoner kronor. Och så att det underliggande rörelseresultatet är så 5 miljoner starkare i 2019 än 2018. Och det drivs då av ett par olika faktorer. Starkare försäljning. Speciellt hade vi en väldigt stark jämförelsevis kvartal ett. Vi har haft hjälp av den starka valutan i dollar och euro, eller den svaga kronan. Vi har haft högre hyresintäkter och vi, som jag nämnt några gånger nu, jobbat hårt med vår kostnadssida också för att säkerställa så bra resultat som möjligt. Om vi tittar på kassaflödessidan då, så samtidigt ska man säga att vi har haft ett bra kassaflöde under kvartal fyra. Det var viktigt för oss att fortsätta på inslagen väg och se effekten av det. Om man tittar på kvartal fyra jämförelsevis med samma kvartal 2018, så har vi ett starkare kassaflöde från verksamheten. Både om man tittar före förändringar av rörelsekapitalet och efter förändringar av rörelsekapitalet. Där ska tilläggas att IFRS 16 påverkar oss positivt i 2019, men även justerat för det så är det ett förbättrat kassaflöde från verksamheten. Och tittar man på helåret så är det samma budskap där. Kassaflödet från verksamheten är positivt och bättre än föregående år. Även om man då skulle justera för IFRS 16 så är det starkare kassaflöde från verksamheten. Tittar man längre ner i kassaflödesanalysen så har du kassaflöde från investeringsverksamheten. Och den var ungefär 9 miljoner 2019. Och det drivs ju primärt av aktiveringar av eller kapitalisering av utvecklingskostnader. Som var ungefär 8,8 av de här 9 miljonerna. Och om man tittar sen då på vad det mynnar ut i termer av betalningsförmåga, så har den kortsiktiga betalningsförmågan förstärkts signifikant under Q4, både av verksamhetsåtgärderna, alltså bra försäljning, hållit i rörelsekostnader och rörelsekapitalet har vi jobbat hårt med också under kvartalet. Men också givetvis försäljningen av AGS. Men som jag nämnde tidigare så syns inte hela effekten av detta i vår rapport, av det skäl att just över årsskiftet så hade vi en fordran på stora delar av den köpeskillingen eller försäljningsskillingen som inte då syns i rapporten. Och det har vi försökt beskriva här i sista punkten, att om man tar höjd för hela den försäljningen så har vi en betalningsförmåga i början av januari på drygt 30 miljoner, vilket är drygt 7 miljoner bättre än vad vi hade vid utgången av 2018. Så att man måste ha med sig det. Det syns, eftersom vi bryter 31/12 så blir det som det blir räkenskapsmässigt. Men i verkligheten så har vi då en förstärkt betalningsförmåga, precis som jag beskriver här. Jag tänkte avsluta med en kort återkoppling kring vår övergripande strategi. Jag försöker i varje sån här dragning att komma tillbaka till den. Vi har en övergripande strategi som är en trestegsraket, som vi kan säga. Så det är en strategi i tre steg, men där stegen delvis sker i parallell. Och det första steget handlar väldigt mycket om att jobba med den affär som vi har och har haft och bli bättre på den. Det finns både tillväxtkomponenter i det och det finns effektiviseringsvinster att göra. Och i steg två handlar det om att försöka då utöka vårt erbjudande mot kunder. Och det kan handla ganska ofta om mjukvarurelaterade tankar och samt att växa vår serviceaffär. Och när vi säger service menar vi inte
alltså service på instrument per se, utan vi menar allt från utbildningsinsatser, hyresvarianter, leasingvarianter och liknande saker. Så att det är att expandera erbjudandet både i sak och i form, kan man säga. Och det tredje steget, det är att gå mot kompletta lösningar mot specifika tillämpningar. Och det är där vi tror att geofysik och geofysiska lösningar har väldigt mycket mer att erbjuda än vad som har gjorts historiskt och där man kan få ut stora värden för slutkunder. Och det är någonting som vi tror är framtiden för oss och för den här industrin. Och vi har ju under de första 2 åren grovt räknat fokuserat väldigt mycket på steg ett i den här strategin, även om vi givetvis har jobbat med en del frågor inom steg två och steg tre också. Men allt eftersom vi nu blir mognare så rör vi oss upp och jobbar mer och mer med steg två och tre i den här strategin. Och jag hoppas att vi under året får komma tillbaka med spännande nyheter och visa vad vi håller på med lite mer. Bra. Det var egentligen det som jag tänkte kort gå igenom. Och jag ser att det har kommit in ett antal kommentarer och frågor här. Och jag försöker ta dem i tur och ordning. Den första frågan som har kommit in är från Magnus Trast och den lyder: är likviden från försäljning av AGS erlagd i december eller ligger den som fordran? Ja, jag tror att jag besvarade det i slutet av den här presentationen. Den ligger alltså till stora delar som fordran. En liten del kom in innan årsskiftet, men den absoluta lejonparten ligger som fordran över årsskiftet och kom in första dagen i januari. Sen har vi en fråga från aktieägare. Kan ni släppa era kvartalsrapporter lite tidigare på morgonen, till exempel klockan 8:00 eller 8:15? Det ger oss som vill analysera siffrorna innan börsen öppnar lite mer tid att göra detta. Ja, jag får tacka för inputen och egentligen säga att låt oss ta med oss den och diskutera den också med internt och med styrelsen. Men vi tar med oss den inputen. Sen har vi en fråga från Anders. Resultatet i grundverksamheten, det vill säga exklusiva valutaeffekter och fastighetsintäkter, är fortfarande negativ. Kan du utveckla lite kring hur ni ska få fart på tillväxten? Även gärna något kring vad man kan förvänta sig av mjukvarusatsningen framöver. Tack. Ja, jag kan inte egentligen kommentera detaljer mycket bortom det som står i rapporten. Men givetvis är det så att valutan har varit gynnsam under året och alla uppgifter kring detta och finns i rapporten att titta på då. Sen har du alltid saker som går upp och saker som går ner i en sån här situation. Va? Vi jobbar otroligt hårt med någonting som vi säger systematisering i vårt försäljningsarbete. Det vill säga att olika grepp där vi blir mer proaktiva, där vi utgår mycket mer från tillämpningar eller som vi kallar applikationer för att driva mer proaktiv försäljning på ett mer systematiskt sätt. Det är någonting som har börjat ge effekt redan, tar lite tid såklart och arbeta in det i alla leden. Men det är någonting som tror kommer hjälpa oss att driva tillväxt framåt också. Och det kommer vi se redan under 2020, vill jag tro. Sen är det givetvis så att man handlar om att också stärka erbjudandet vad det gäller produkter och liknande. Och där har vi ju spännande saker på gång, både på hårdvarusidan och mjukvarusidan. Och jag vill nog inte gå in djupare på det i dagsläget, men vi kommer komma tillbaka till det under året. Ytterligare en fråga från aktieägare. Den lyder så här: du definierar Garnier som ett tillväxtbolag. Kan du specificera hur du definierar ett tillväxtbolag? Titta på siffrorna de senaste åren. Kan jag inte se någon direkt tillväxt. Nettoomsättningen ökade 3% 2019 och i genomsnitt de senaste 5 åren mindre än 1% per år.
Ja, jag vill inte gå i polemik och diskutera just definitionsbegreppet tillväxtbolag, men det jag menar med det är att det vi gör är att vi satsar på att skapa tillväxt, och jag är också medveten om att siffrorna inte har hittills visat det. Men jag är övertygad om att vi är på rätt väg och att vi kommer skapa mer tillväxt, och det kommer vi hoppningsvis kunna visa i våra siffror framgent också. Sen har vi en fråga från Christian. Vad ser ni för drivkrafter av 2020 versus 2019? Jag är inte helt säker på hur jag ska tolka det, men jag tänker att det är förändringar i olika drivkrafter och marknadsförutsättningar. Och jag tror att det finns i 2020 ett antal positiva saker, så som ett antal marknader som har förstärkts på grund av att det har blivit mer stabila ekonomiska förutsättningar i landet. Och det finns en del så att säga, orosmoln, som till exempel Brexit och givetvis effekter av coronavirus och liknande saker som vi inte riktigt kan överskåda nu. Så det finns både positiva saker i 2020 jämfört med 2019, och det finns också fortsatta orosmoln som vi hade under 2019 också. Det som är egentligen kopplat till de här frågorna är ju det arbete som görs, och där geofysiklösningar och det som vi vill bidra med till våra slutkunder blir allt mer känt. Och ju mer känt det blir och accepterat blir, desto större blir marknaden. Och det är egentligen oaktat vad som händer i några av de här makroeffekterna då. Sen har vi ju, som jag varit inne på tidigare, ett antal större underliggande drivkrafter som skapar efterfrågan för geofysiska lösningar, såsom den globala vattenbristen, ökad befolkningstillväxt i kombination med urbanisering som kräver att man bygger på ställen som man tidigare inte velat bygga på, med allt äldre infrastruktur som ställer högre krav på att förstå vilka underhållsbehov som finns och hur man ska göra det på bästa möjliga sätt. Med mera, med mera. Så att fortsatt är de underliggande drivkrafterna för de lösningar som Gallan Geo har och syftar till att utveckla väldigt goda, skulle jag vilja säga. Det var den sista kommentaren och eller frågan finns noterad där. Jag vet inte om det finns några sista snabba tangentfingrar som vill skriva in någonting. Om inte så vill jag passa på att tacka så mycket för att ni tagit er tid, och jättebra att se att finns det intresse och att det finns bra frågor och synpunkter som kommer upp i det här. Och som sagt, den här inspelningen kommer finnas på vår hemsida att hitta också. Så med det så tackar jag så mycket för idag och önskar en trevlig fortsatt dag. Hej!